Sedan Israels bombningar av Gaza inleddes har antalet antijudiska attacker skjutit i höjden. I juli attackerades flera synagogor i Paris i samband med en pro-palestinsk demonstration. Och i Storbritannien har antisemitiska incidenter fördubblats under juli jämfört med samma period förra året. Även hotbilden mot Sverige har ökat med hakkors på husfasader, äggkastning och till och med bombhot som drabbat judiska församlingar och individer. Mm. Vi säger... Välkommen till Lena Posner-Karössi som är ordförande för Judiska centralrådet. Ilja Meyer, som vars son har fått utstå trakasserier den senaste tiden. Och på telefon så har vi med oss Hugo Klein som är ordförande i synagogan i Malmö. Hugo, ska vi börja med dig om du vill berätta om händelserna som utspelade sig i Malmö i lördags? Ja, hallå. Det var så här att Rabin Kesselman och jag, vi hade varit hemma hos mig på eftermiddagen, alltså på lördagen, den judiska sabbaten. Och sen så gick vi till synagogan som är kanske 10 minuters promenad. Och när vi kommit en liten bit så bakom oss så kom det en bil med, ja, med män med, man kan säga med arabiskt utseende. Och skrek och kastade någonting som visade sig vara en cigarettändare. Och man kan inte bli så skadad av en cigarettändare. Men när jag såg liksom deras, vilket hat som fanns i deras, när de skrek och sådär, så det var en aning obehag. Att vi bara liksom gick på gatan, två judar som går på gatan. Och Rabin Kesselman, då han är ju klädd på traditionellt judiskt vis med kaftan och sånt på sabbaten, han är klädd. Så sen gick vi till synagogan och med eftermiddagsgudstjänsten, sen 2 timmar senare gick vi tillbaka, så jag hade någon känsla av att jag kanske borde följa honom på vägen. Och då hade vi kommit en liten bit bara, så kom det en ny bil, men den kom liksom framifrån och den svängde in utan att sakta ner så jättemycket. Den svängde in och körde nästan upp på trottoaren och de smällde en glasflaska som kom precis mellan oss rätt in i väg. Och det kunde gå till illa. Ja. Lena, hur reagerar du när du hör sådana här berättelser? Ja, alltså det här är ju inte första saken som har hänt nu i den här senaste konfliktsituationen så att säga. Men vi är ju, tyvärr har vi fått vänja oss vid hat och hot som judar i Sverige. Men den senaste månaden så har det här verkligen eskalerat. Det tar sig mycket mer våldsamma uttryck fysiskt, som nu i Malmö. Vi har haft ett antal incidenter i Stockholm. Och incident är egentligen fel ord, för det är mycket allvarligare än incidenter. För att inte säga allt det hat som sprids på Facebook. Jag gick i Pride-paraden i lördags. Även där, då judiska församlingen i Stockholm hade en egen del av Pride-paraden. Men även där kidnappas ju den paraden istället för stödet för de homosexuellas rättigheter i Sverige och på andra håll i världen, inklusive i Mellanöstern, så spottas det på judar för att vi går där med Davidsstjärnor för homosexuellas rättigheter i Sverige 2014. Då får vi ändå höra skrik från sidan om att judar dödar palestinier och judar är mördare. Som inte har med det att göra. Alltså det är anmärkningsvärt att inte reageras på fler håll. Och du ser, förlåt, är det tydligt nu, alltså konflikten som är mellan Gaza, Israel och Palestina, att det har klart samband med det växande hatet just nu? Absolut, och jag skulle vilja säga att jag tycker inte ens att det handlar om Palestina och Palestina och tvåstatslösning, som jag inte tror att någon har någonting emot. Det handlar om Hamas och Israel och judar som nu får klä skott för alltihop. Igen, judar i Sverige och judar i Europa som nu påannonserade. Och om man ska vara logisk, vad har judar i världen i Europa med det här att göra egentligen? Varför ska vi stå till svars? När man inte ställer någon annan till svars om konflikter i Syrien, i Europa behöver inte stå till svars för det som hände i Syrien och så vidare och så vidare. Kristna som mördas i Irak och så vidare. Vad är de kristna som ska stå till svars eller försvara det som händer? Lena, vi ska släppa in Ilja också, som ju får agera pappa i det här läget, därför att din yngste son har blivit utsatt för att trakasserier. Det var för 10 år sedan. Han är större nu. Men det som hände honom för 10 år sedan var inget annorlunda jämfört med det som hände andra judar för 20 år sedan och 30 år sedan. För 4 dagar sedan såg jag på TV4 här, Ralf Borseryd, er stjärnreporter om Mellanöstern,
som ljög inte, men han berättade absolut inte sanningen överhuvudtaget, inte någon enda gång när han redovisar för halvsanningar om det aktuella läget i Mellanöstern mellan Hamas. Jag stoppar dig där. Vad menar du för någonting exakt? Jag ska prata om, jag kan precisera det. Han pratar exempelvis om ockupationen av det som man kallar för Västbanken, Judén och Samarien, de judiska provinserna. Det han inte talar om är att den israeliska ockupationen föregicks av en arabisk ockupation, illegalt, under 19 år. Under den arabiska ockupationen, det vill säga Jordaniens, etniskt rensades samtliga judar från Västbanken, inklusive östra Jerusalem. Nu säger palestinierna att på grund av att deras etniska rensning lyckades under 19 år vill de nu cementera det här. Jag måste komma tillbaka till det. Att du säger att skulle det då Rolf och andra medier rapporterar ha någonting med det som Lena pratar om och som vi berättar om? Det är det jag vill komma till. För att det är det jag vill komma fram till också. Att det är enbart på grund av den ensidiga svenska medierapporteringen om läget i Mellanöstern, enbart när det gäller mot staten Israel, den judiska staten Israel, som läget i Sverige, det antisemitiska läget i Sverige, har höjts. Tonen har höjts betydligt under de här 30 åren. Lena, håller du med om det som media säger? Det är klart att media har en viktig roll i hur man belyser det här. Samtidigt kan jag till viss del förstå att de som är i Gaza och rapporterar i den regionen inte vågar säga exakt vad de ser. Och det har vi ju sett vittnesmål om, att när de väl kommer från Gaza, då vågar de vara mer öppenhjärtliga, för att de är lite gisslan. De vågar inte säga exakt vad de ser. Och det är klart att om bilden blir Israel, judar, kopplingen, proportionalitet, som begrepp som inte används någon annanstans, som jag inte heller riktigt förstår. Men det är en annan diskussion. Men det är klart att då blir det oproportionerligt hat mot judar i Sverige. Mm. Så det finns ju en koppling av den här bilden. Plus att vi har människor med rötter i Mellanöstern här som har fått ta med sig, som är uppvuxna med ett hat mot oss. Och där har ju vi alla ett ansvar, inklusive politikerna, för att vi måste live and let live. Vi måste hitta vägar för att visa, vi behöver inte tycka likadant, men visa respekt för varandra. För att människor ska kunna leva tillsammans kanske. Absolut. Jag är ledsen att jag stannar ner lite där, men vi har inte mer tid tyvärr. Det är en väldigt svår, komplicerad diskussion och ett svårt läge på alla sätt och vis. Återkommer gärna. Jajamän. Det har vi säkert alla anledning till att göra det, tyvärr får vi väl säga.